fan alltså, jag tänkte att de inte klarar det här känner jag. Ska jag upp nu? Ja. Ska jag upp nu? Det är ju fler. Men tänk om jag ramlar över nu då, för nu skakar jag jättemycket. Du sitter fast i den här nu, så det är ingen fara. Okej. Okay. Då blir det bara upp. Vänta, var ska jag ställa mig nu menar du? Upp med fötterna så. Vänta, vänta, vi måste annars sitta. Så lyfter du den foten. Lyfter du foten lite bara? Vänta, jag kan inte. Så. Okej, skärp dig Jennifer, skärp dig. Så. Vadå klart hoppa? Betyder det att jag... Okej, vänta lite. Det är dags. Crosscheck complete. Kameran är... Nej, vänta, vänta. Det här, vänta, det här kommer inte gå än. Det här kommer inte gå än. Nej, men du har några sekunder på dig. Vänta lite, jag måste tänka. Jag måste tänka. Och så här. Innan på dig. Åh, fy fan vilken dödsångest jag har nu. Det är bra det. För det kommer förstärka känslan av att vara vid liv när det... När det är över. Vänta, vänta. Tumme. Vänta. Vi är nöjda. Perfekt. Men vänta, ska den där snöret vara där verkligen? Jamen. Nu så. Titta. Vänta, ta en titt, titta. Mälaren, stan. Vänta. Ta ett djupt andetag. Jag kommer räkna ner. Nej, det går inte! Kan du putta mig istället? Gör som vi gjorde med kicken. Vad gjorde du då? Håller du mig här? Om du släpper den handen. Vänta, okej, kan jag bara känna på den en gång? Okej. Okay. Så på tre, då gud, släpper du min hand och så kör vi. Okej, vänta, vänta. Är du beredd? Ta det samman, för fan, ta det samman. Nu kör vi. Ska jag släppa din hand menar du bara? Jamen. 3, 2, 1, kör! Nej, det måste man göra om alltså. Jag vet inte om jag ska skratta eller gråta. Nu börjar fiffen glömma. We survived! Jaha, där kom den. Oh my god! Oh, vem gör det här? Vem gör det här? Nu ska vi se. Tror jag i alla fall. Åh, jag litar inte helt på den här utrustningen alltså. Fy fan vad sjukt. Nej, det här borde fan alla göra alltså. Sjukt nog.
jävlar vad jag snurrar. Så sjukt, eller? Fan, vad galet! Fan, vad grym du är då! Ja, men du med! Alltså, det kändes så onaturligt. Det kändes inte naturligt på något sätt att göra det där. Det förstår vi inte. Oh! My god! Och det är så häftigt också när man så helt tveklöst bara kastar sig ut. Nej, men jag fattar inte vad som fick mig att kasta mig ut. Det var bara så här, min kropp vill inte det här. Är det okej om du sitter där när vi landar så? Va? Om jag får bita fiffi i så fall. Stav lite. Släpp repet och tar i kanten istället. Så blir det bättre. Oh!